Fiskarna 98. Svenska Let's Plays sedan 2016. Hallå och välkomna till Build Battle med Fiskarna 98. Idag är vi inne på Hypixel. Och man har ett nytt system här på Build Battle så man kan faktiskt rösta på team. Vad har vi? Nether, Sandcastle, Tetris, Fish in a Bowl eller Mountain. Vi tar... Fish in a bowl. Det berg ska vi alltså bygga, okej. Som sagt, där kan man alltså se här så att man nu har möjlighet att välja. Då ska vi se, hur ska vi göra? Vi tänker att vi gör... De där tar vi bort. Så tar vi gräs och så tar vi sten. Och så ska vi ha snö. Nej, snö har vi där. Så tar vi och börjar med... Sätter den. Vi kan ändra allt sånt där. Kan vi ändra senare. Så där. Ska vi bara börja bygga upp oss. Något sånt här det är. Det känns att det kan vara väldigt svårt att bygga det här riktigt bra, känner jag. Så där någonting. 2 minuter kvar. Nej, 2 minuter. 4 minuter. Vad är det jag tänker med? Eller vad är det jag läser? Läser det något som inte står? Något som inte stämmer? Ah. Så. Kom igen nu. Ah! Det här är liksom ett litet stressigt bygge på det sättet att... Ja. Så. Sådär någonting. Ah. Det var bara lite information om att de har rensat sina servrar. Som bara poppar upp där. Så. Just det, det är using sense. Stäng av locks utifall att så. För att jag tänker så här, eller nu var det väl ingen music sense. Nej, det var ju ingen. Nu var det ju ingen musik. Vad skönt. Så. Så där någonting. Ska vi tänka att jag ska sätta lite snö här. På toppen. För att det ska se ut. För att det verkligen, för att visa att det verkligen är ett högt berg. Ska vi se, ska man göra de berömda bergsbestigarbröderna Sankt Gotthard kanske? Så. Ska vi se. Så. Och för er som inte känner till det så är det en sketch som Galenskaparna och After Shave gjorde. Eller det är ju Galenskaparna, för det är ju Claes Eriksson och Anders Eriksson som spelar två bergsbestigarbröder som ska bestiga Mont Blanc, Sveriges högsta berg. Ah, inte riktigt. Världens högsta berg. Ah. Ett högt berg är det. Jaha. Så. Ska vi se. Jag får be om ursäkt om ni råkade vara så att min telefon blippar till. Jag tror inte den gjorde det. Eller att det inte hörs. Men om det gör det så får jag be om ursäkt. Sånt där klassiskt misstag. Man ska inte ha telefon på när man håller på med inspelning. Jaja. Så någonting. Vad tänkte jag? Jo. Jag funderar på, man kanske kan göra någon typ av vatten här någonstans. Så. Så där någonting. Och där, så. Så, så kan vi göra vatten. Som går ner så där någonting. Sådär någonting, tänker jag.
Ah. Ah. Så där någonting. Ska vi se vad ska vara. Weather. Snowing. Så. Vad fint. Har vi någonting? Plot biome. Nej, det fanns inget. Nej, strunt samma. Ah, man kunde ha satt en flagga på toppen såklart. Ah, ja. Ja, vi får se. Ja. Tänker väl samma så jag det är liksom, det är ett berg. Punkt slut. Det här var ett väldigt märkligt berg, men jag vet inte, liksom sån där kyslad. Nej. Det här var ju inte ett berg. Varför gör man så där? Oh, här var det intressant. Intressant. For good. Men det var ett väldigt, väldigt spetsigt berg. Här var det någon som gjorde en väldigt stor skala. Fast det känns snarare som en kulle än ett berg. Känns det som. Vad har vi här då? Vad står det ens? Ah. Alltså är det Mountain Dew var det? Alltså det var någon dryck. Alltså det är en dryck. Ja, det var väl försökt ordvits känns som. Ah, ja. Får se nu. Tar vi den här då. Vad är det här? Är det moln eller? Ah, ja. Ja. Ah. Vad är det här då? Ja. Ja, ah, jag tänkte likadant där. Det är okej. Okay. Diamanter däremot. Diamanter finns ju nere i berggrunden. Och här var det. Ja, det är den for good faktiskt. Den diamanter finns liksom inte riktigt i berggrunden. Så att den var lite. Här. Det är ett berg. Punkt slut. Så man skulle egentligen lika gärna kunna ge den här. Nej, vänta. Nej, jag hann inte ändra. Här kändes som att det var. Det är både bra och dåligt. Men det känns som att det är lite fokus på annat. Här är någon som gjort en flagga. Ja, det höjer betyget till ett okej i alla fall. Ah, ja. Oj, vad många det vi får rösta på. Det här då? Den får good den här också, ja. Rinner ner i en liten damm. Ja! Jag vann! Yes! Grattis! Tack så mycket för en seger. Vad trevligt. Vilket fint berg. Ah, ja. Så, vi gör så här att vi hoppar in direkt i nästa game. Då kör vi. Nästa game. Game kan ju inte kan man inte hoppa in i. Jo, man har ett väldigt, väldigt stort game. Ah, ja. Nu ska vi se vad vi ska få, vad det finns för saker vi kan rösta på nu. Giraff. Biljakt. Boxning, polisbil, hus. Jag är intresserad på en biljakt, känner jag. Hus. Verkar. Ja. Okej. Okay. Alltså det är det att det känns som att det är ett väldigt traditionellt ämne. Så det känns som att det är svårt att riktigt hitta på någon riktigt bra idé. Framförallt ska vi se, vad ska vi göra? Jo, vi tar oak. Så tar vi den. Ska vi ha mer? Jo, vi ska ha den där. Och så ska vi ha en spade. Och så ska vi ha en fackla. Så. Någonting. Vi börjar så. Ska vi se. Vad tar vi? Vi tar 4, 5. Så. Nej, vi tar en till. Så, sen går det bort dit till dit. Så. Här är något man nästan skulle ha haft World Edit, känner man, för att det liksom känns att det här känns inte som att jag tycker inte det är ett jätteroligt ämne man ser att bygga på, även om det är ett klassiskt så här, du ska bygga ett hus egentligen så här. Det blir ett klassiskt Minecraft-hus blir det. Där och där. Sätter vi så. Så. Sen gör vi så där. Ska vi se hur mycket kan vi göra där och där.
Så jag vill två dubbelfönster så. Där. Så kan vi sätta fönster där. Fönster där. Och så ska vi göra samma sak här. Oj. Så. Fönster. Ska vi ha, vad har vi? Dörr. Där har vi dörr. Oj. Så, vi öppnar upp. Så ska vi... Nähä, det funkar inte. Okej, då tar vi podsol. Vi tar andesit, tar vi då. Oj. Andesit. Ska vi se, så tar vi en... Fackla där. Ska vi ha sten. Där har vi kullersten. Snabbt. Kom igen. Så. Så. Oj. Där. Uff. 2 minuter kvar. Så. Ska vi se till så det sticker ut. Den. Där. Sticker ut. Så. 1:46 kvar. Ah. Jag har inte hunnit med någonting på insidan. Oj. Så. Nej. Ah. Det här är ett... stressigt ämne, alltså man får inte, det här är verkligen så här, du får inte bygga i för stor skala, för då är det kört. Nej, ah. Sluta, ah, så. Så. Och så. Där. Nej. Ta bort den sen. Så där. Nej, fel knapp. Inte shift, kontroll. Så. Där. Så. Glas. Så. Fixa lite sånt. Nej. Ah. Så. Vad ska vi ha mer? Crafting table. Furnace, kista, säng. Var har vi en säng? Där har vi säng. Så sätter vi en säng där. En kista där. Crafting table där. En ung där. Så, vi kan sätta en anvil där. Så, perfekt. Vi gör så här, vi gör där. Åh nej, en chamber table. Boom. Åh nej, så. Huh, så, ja precis. Ja. Men det här var fint hus där. Den här får epic. Och så är det lite design också, det är snyggt. Epic. Vad har vi här då? Ja. Det är ett hus. Punkt slut. Lite tråkigt, men det är bra. Här då, här var det ett... Är det okej? Det är ett hus, men det var väldigt, väldigt tråkigt. Det var väldigt, väldigt... Och här då. En låda. Det här var även här. Det är hus, så det får ju okej. Men det är liksom... Här då. Här brinner i skorstenen. Var går man in här? Ja, det är för good. Så. Här då. Så är han inte klar. Det ska bli ett hus, men det har inte blivit något, för han är inte klar. Så har vi mitt lilla hus. Ja. Nej, jag glömde på utsidan. Ja. Glömde fixa såna där. Snisse såna. Ja, det här får... Ja, den får good. Så, jag glömde ju såna här trappor på kanterna. Och här då. Ja, det är okej hus. Helt enkelt. Vad var det? Dricks? Ah, ja. Ah, det här var ju...
Nej, ledsen. Ett försök till... Vad är det här? Pokémon Center, eller? Ah, inte klart. Här var det hål också. Men det får okej, för det här, den ser nästan till klar, men det är inte snyggt. Här då. Väldigt, ja. Det får okej. Kändes lite konstigt med glowstone på det där sättet bara. Här var det någon som byggde ett väldigt, väldigt mycket för stor skala. Man kan inte riktigt bygga så här stor skala. Då blir det så. Ja. Sarix. Eller? Är det en god verkligen? Ah, okej, okay, då är vi snälla. Den här vann. Okej. Okay. Den är inte ens färdigbyggd. Okej. Okay. Ah, jag blev sexa på det där. Att man kunde vinna alltså på ett icke-färdigt hus. Det var lite överraskande tycker jag. Även ska vi se. Vi kör och tar en match till. Tar vi. Men det är väl så. Folk uppskattar väl mer att det var, vad heter det? Att det var så snyggt, men det var inte tillräckligt. Det var, folk såg väl potential i det. Vad har vi? Gameboy, hamburgare, gris, mars, solsystem. Jag säger Gameboy. Gameboy. Kom igen. Kör. Gameboy. Yes, då ska vi köra det. Vad ska vi göra? Vi börjar med att köra träplanka till den där. Ska vi se så. Nu ska vi tänka. Vi ska göra en. Ska vi se. Vi ska ta något grottblock. Vad finns det för bra grott? Vi ska ta Grey wool. Nej, vi tar Grey clay. Hur ser den? Vad har vi för bra clay? Clay, clay. Inget som är bra. Vanlig clay. Nej, vi får ta light grey wool. Och så ska vi ta... just det, går ju att fixa. Men vi börjar så. Ska vi... Vi börjar något sådär. Ska vi tänka så. Då är det A. Ska vi ha A och B? Så vi ska ha A och B på två knappar där. Ska vi se, vi kan ju ta fram sådana. Custom skull, color, black-knappar. Så. Ska vi se vad vi mer har. Sen ska vi ha start och select. Där. Sen ska vi ha den som var så. Nej, de blev snett. Sådär någonting. Så. Så. Här, vi gör sådär. Oj. Ska vi se här. Sen ska vi ha de här. Vad heter det? Spakar. Så. Och en spak för volym. Nu måste jag tänka så. Ska vi se. Sen ska vi göra en skärm, tänker jag. Ska vi se, vi kan göra den två block så här. Så att vi kan göra någon variant av skärm. Så. Kom igen. Ah, kom igen. 2,5 minuter kvar, okej. Det är rätt gott om tid. Så där kan vi göra. Så kan vi ta bort den där. Så. Ska vi ha en kant där. Ska vi se. Jag såg någon när det var någon som hade gjort. Så använde de iron bars. Tänker det kan man sätta där. För det ser helt okej ut. Så. Sen ska vi göra en skärm. Här. Då ska vi se. Jag ska ha vitt. Svart och rött. Nej, måste upp. Så. Så, sen ska vi ha grå, grå, grå. Där har vi grått.
Aj. Ja. Får se nu. Hur ska... Kan jag göra... Använda svart eller vitt. Så. Då ser det bättre ut. Sen ska vi ha en... ska vi se. Vi kan göra en liten... vad heter det då? Ska göra en glasskärm också. Ska vi se. Vi kan ju ta... Eller nej, det ser kanske konstigt ut då. Vi kör. Gray stained glass. Så. Sådär någonting. Nej, inga mjuka kanter. Då blir det konstigt. Så vi sätter istället den där. Sätter vi den istället. För då blir det lite bättre. Och eftersom de här sitter ju snarare sådär. Så gör vi istället. Så. Ska vi se. Ja. Det är ingen kamera på Game Boy. Utan det ser ut sådär. Ska vi se. Frågan är vad man ska göra mer. Ska man göra någonting, tänker jag. Vi kan göra sådär, kan vi göra. Eller ser det där bättre ut? Eller ser det där... Nej, vi gör sådär. Det ser bättre ut. Så. Okej, då får vi se. Gameboy. Ja, tycker det är helt okej. Så får vi se. Dags för röstning. Här har vi en Gameboy Color. Ah, den hade fått god om den hade lagt dit dem där. Det ser fult ut tyvärr. Så. Gameboy Zero. Ah, jag känner inte igen, men... Alltså att du skriver, det sänker faktiskt. Här var det... Inte ens... Det var inte färdigt. Vad var det här då? Här är det något, men... Varför lägger du så mycket tid på att göra skog allt runt omkring? Det är väl okej, men... Här då? Här har vi... Den får good den här. Den får epic faktiskt. Jag tycker den är riktigt, den är riktigt bra. Ska vi se här... Classic. Den får good. Eller varför skriver du classic? Det, jag gillar inte det. Ja, det... Den får okej. Jag vet inte vad det här lila är, om han ska göra pixelart eller vad det är. Ska vi se. Här var det en Game Boy Color också. Den får väl... Ja, den får good. Jag ser vad det är. Det ser bättre ut här när man mjukar och kanterna överallt. Även om det hade varit... Och vad är det här då? Nej. Här var... Jag vet inte om det försökte det var till Game Boy. Ja. Ska vi se. Okej. Nu ska vi se. Vad är det här då? Här var det... En sko eller? Ledsen, jag förstår inte riktigt vad det där har med Game Boy att göra. GV. Alltså, jag förstår inte den här själv, men det finns säkert en jätte... Det kanske det finns en lås förklaring. Vad är det här? Creeper? Ja. Vad är det då? Vad är det här? Det är det... Kan det vara ett nytt GameCube där kanske? Jag vet inte. Den får okej. Jag vet inte. Så. Den här vann. Ja. Grattis, grattis. Och jag blev sjua. Ah. Gick sämre och sämre. Jag gjorde ett fint berg i alla fall. Ja. Det får vara allt för den här gången. Ni får jättegärna trycka på tummen upp om ni gillar det här avsnittet. Och så får ni jättegärna lämna en trevlig kommentar kring mina byggen, mina mästerverk. Och så får ni jättegärna slänga in en prenumeration. Så behöver ni inte oroa er att ni missar nästa avsnitt. Och ja, det var väl allt för i den här gången. Så tack för att ni tittat och vi syns i nästa video. Hej då!